På sekunden dök han upp indundrandes IFK Göteborgs målvakt John Alvbåge som varit iväg och hämtat vad då? Jag har hämtat en liten fläskfilé här från grillen. Helt, kolla här, det ser ut som en, jag vet inte fan vad det ser ut som, men den är superb skulle jag vilja säga. Den vankas, ja, ett halvt kilo tjockare blir jag nog efter jag ätit upp den här tror jag. Och det här kommer alltså bli direkt efter vårt VM-häng, eller? Det tror jag, för det kan bli svårt att snacka samtidigt och tugga på den. Så jag väntar nog. Välkomna allihop, säger vi, den här kvällen till ett nytt VM-häng. Det är den näst sista i det här VM-slutspelet. Därför imorgon får ni också chansen att hänga med oss. Och nu är det ett drygt dygn kvar tills det är dags för Die Mannschaft att kliva ut i den här VM-finalen mot Argentina. Och då bara kollar jag läget här med Adam Nilsson som varit med tidigare i veckan, Tysklands bloggare. Hur är läget i Tyskland? Vad säger de där nere? Nej, det är mycket, mycket, mycket fokus på den här finalen som alla har sett fram emot nu. Efter 7-1-seger mot Brasilien så har man ju varit laddad och känt sig extremt mycket som favoriter såklart med tanke på att Argentina, trots att de inte har släppt in särskilt många mål, jag tror inte de har släppt ett mål på 373 minuter under VM, så är det ju Tyskland som är favoriter och det är fullt fokus. Jogi Löw pratade idag på presskonferensen om att det man har respekt men ingen oro direkt, utan man går in och man ska vinna. Det är ett VM-guld som gäller. Det var 24 år sedan senast och nu är det dags igen. Mm. Och vi har en Adam till med oss i vanlig ordning. Adam Pintorp, hur är läget? Det här är alla tiders faktiskt. Det är ännu bättre nu när jag får sitta här och hänga med er i sedvanlig ordning här. Så det är kanon. Frågan är hur det är med dig. Du ser lite solbränd ut fortfarande. Du, jag lever mitt liv på vattnet numera. Det ska man göra när det är sommar och man har en skärgård här ute som man kan åka runt i. Så det har jag gjort i några dagar. Det kanske syns också, jag vet inte, till den här vita tröjan. White on white som de sjunger i Counting Crows. Jag saknar din turkosa utstyrsel, men okej, vi två funkar. Kan vi turkost imorgon? Hårbandet är med i alla fall, det är alltid något. Det är 80-tal här, jag har faktiskt tänkt, ja, vi släpper det är fotbollssnack här nu. Adam Pintorp, bronsmatch vankas om en liten stund. Och här är det många som har gått emot att den här bronsmatchen ens spelas. Vad säger du? Ja, det är det. Det är många som har eller vill säga vad de tycker och har ganska delade meningar om det där. I UEFA-sammanhang så existerar det inte bronsmatch som vi kollar Champions League då, eller EM. Men när FIFA anordnas så finns det ju och så spelas det ju en bronsmatch. Och för mig så är det helt obegripligt hur man inte vill ha en bronsmatch. Det är ganska stor skillnad tycker jag att bara nått en semifinal då får bli någon sorts delad trea. Än att verkligen spela om en bronspeng. Så för mig är det helt givet att det ska spelas om bronset. Sen finns det väl alltid för och motargument. Men jag, som jag ser det så är det helt självklart att de ska spela en bronsmatch. Att man kan vara bitter över att den ens spelas. Jag tror så här att tränarna i toppnationerna, de som har åkt ut och är så där jättebesvikna som kanske Van Gaal, han kanske känner så direkt efter en torsk i semifinal. Är det därför det här har kommit upp eller finns det någon annan anledning? Vad tror ni killar? Ja, spontant, om jag fyller i det här, spontant så kändes det ju som Van Gaal var mest besviken efter förlusten sist och slängde ut sig det. Jag tror han gärna vill vinna den här matchen ikväll faktiskt, den gamle Van Gaal. Så i och med att han ska till United så är det väl det sista han gör och det är väl bäst att sluta på topp helt enkelt med en seger. Det skulle ju verkligen vara surt att torska två matcher på rad tror jag. Så jag tror han vill vinna och han var extra besviken senast. Hur kan man ens bli upprörd över en bronsmatch? För oss, ja då får vi en bonusmatch eller om man kan säga om man tar bort den här matchen. Då blir vi av med en match. Eller också får vi en lördagkväll till någonting helt annat och åka ut i skärgården istället och göra något annat. Men jag tittar gärna på fotboll ikväll. Eller, vad säger du Adam Nilsson? Jo, absolut. Bronsmatchen är ju unik på många sätt och vis. Och det, jag menar, alla vill ju vinna och göra bra ifrån sig. Att spela om medaljen känns viktigt. Och jag kan tycka att det är konstigt. För jag blev lite förvånad över att Hasse Backe sa att man skulle skrota den där bronsmatchen. Med tanke på att i svenska ögon så är ju en bronsmatch som kanske har präglat den generation som just nu i alla fall har växt upp. Jag menar, visst, jag var 4 år, men det är ändå de spelarna vi pratar om. Vi pratar om Stefan Schwarz, vi pratar om Jonas Tern. Alltså, det här är ju spelare och personligheter som verkligen fortfarande präglar oss. Jag menar, Thomas Ravelli,
Kolla på de här SVT:s idrottsproduktioner. Jag menar, där är det ju alltid en VM94-hjälte med. Och framförallt den här bronsmatchen som vi vann mot ett gäng bakfulla bulgarer som det har ryktats om med 4-0. Det var ju helt fantastiskt här, och med Ivanov som får in i målet när Henke Larsson fintar bort honom. Ja, vi har ju ganska mycket minnen därifrån. Oh ja, oh ja. Jag menar, ni har väl, både du och John har väl fler minnen än vad jag har. Men jag menar, man har ju sett på det efterhand och vi minns ju. Och det är ju verkligen någonting som man tar upp. Och det är en fantastisk händelse för svensk fotboll. Utan den matchen så skulle det inte vara liksom, svensk fotboll skulle inte vara samma sak. För att vi kan ju tala om VM-silvret 58, men det är ju VM-bronset 94 som verkligen, som jag tror verkligen har gett många människor en extrem lycka, i alla fall sett i fotbollen. Och sådär. Den tyska vinkeln då, hur ser den ut när det gäller bronsmatch? Ja, de tycker ju helst att den inte ska finnas av någon anledning. Många av de här, Frans Beckenbauer gick ut och sa att han tycker att den är helt meningslös. Så jag kan tycka att det är lite ironiskt med tanke på att Tyskland har blivit trea de två senaste VM-mästerskapen. Men jag tror att det är för toppnationerna så spelar det kanske mindre roll än för de mindre nationerna. Jag menar, hade Costa Rica kommit till en semifinal och sen fått spela med tredje pris, det hade ju varit karriärens match för alla spelare, precis som det var för Sverige 94. Så att, jag tror att det handlar om att det är större nationer, de som John och du var inne på, att det är en besvikelse såklart om att det når finalen och dit alla siktar. Men för de mindre nationerna så är det ju verkligen, det kan vara karriärens match, och det är så man vill att det ska vara. Ja, det går ju att snacka med oss också, och då hashtaggar ni och skriver VM-häng med E. Två prickar över A är ju E fortfarande i det svenska språket. Och Adam, har det hänt någonting på Twitter? Har du koll på det, Pintorp? Ja, just nu är det ganska långt den absolut senaste. Men om vi bara kastar in en fråga från Jesper Karlsson sen tidigare då. Lite apropå det här temat, just bronsmatch och Brasilien då, som föll mot tyskarna med 7-1 i semin. Hur kommer man kunna orka ladda om inför en bronsmatch? Är man inte helt bara utpumpad, eller går man in i matchen och känner helt enkelt att nu måste vi ta revansch här inför våra hemmafans? John, vad säger du som ändå är inne i gamet så att säga? Ja, precis. Jag är ju verkligen inne i det, just VM och slutspel och sånt. Skämt åsido, men det är ju extrem revanschlusta tror jag hos brassarna. Alltså det var ju förnedring sist med stort F om man säger så. Så det är ju verkligen revansch för dem som gäller. Och jag tror den här matchen är väldigt viktig för dem här nu. Det är deras stolthet, ära, allting står på spel. Alltså deras gloria på något sätt har ju satts på sne med Scolari som... ska han bli ihågkommen för det här så vore det ju ganska orättvist. Men jag menar, det finns ju risk för att han kommer bli det om det nu blir torsk igen och allting. Då kommer det bli något negativt. Och samma sak David Luiz, jag menar, han kommer säkert uppleva mycket stort i sin karriär här också. Kommande karriär och det som kommer i framtiden. Men jag menar, vem kommer minnas frisparken mot Chile? Det är väl mest tårarna och förnedringen mot Tyskland i sådana fall man kommer minnas. Om de inte vänder nu och gör något bra idag så kommer det nog kanske sitta på näthinnan. Det kommer i alla fall bli något slags plåster på såren en seger idag. För din egen landslagskarriär då, för du har ju några landskamper, John, kan man säga så här lite kort att du har inte stängt dörren till landslaget? Nej, det har jag inte gjort riktigt såklart. Men det är ju extremt avlägset. Så jag har precis kommit tillbaka från en skada här och spelar inte ens i blåvitt just nu så, men drömmar kan man. Och drömmar till för uppfyllas. Så jag kör på. Och jag är bara 31 år. Det är ju rena barnet som målvakt här. Så jag är nog rökt där tycker ledningen. Men jag kan drömma i alla fall, sen får vi se. Utopi kanske, men vi får drömma på. Det är bra, kriga på. Det är ju alltid spännande att få se dig i de här olika studiomiljöerna som du har hemma. Ja. Och den här klassiska studion, du får ju berätta lite mer om den. Sitter du alltså utomhus, eller? Japp, första gången jag dök upp med Anna Brolin och Backe och Lund så slog ju studion ner som en bomb i fotbollssverige här va. Och den var ju extremt het på sociala medier ett tag, min byggda studio. Men med lite strul på nätet med hemmanätverket så har jag inte kunnat vara ute. Men nu är det igång up and running igen och jag sitter här i min
soffa ute här idag. Ni kanske ser, vi har en liten utesoffa här. Så jag har smyckat den med lite gamla landslagströjor jag bytt till med här, va. Bland annat har jag David James tröja på mig idag här från 2006 då, va. Jag och David som är fortfarande är ganska tajta. Vi hänger ibland och snackar lite på Skype och så. Nej, jag skojar. Han är på Island, John. Han har varit det, han har lagt ner det. Nu är han expert i Eurosport faktiskt under VM. Men ja, du borde ju veta som är så nära kompis med honom. Ja, precis. Jag skämtar lite där. Det är folk som inte förstår ironi här kanske. Men jag säger det, jag skojar lite där. Jag snackar inte alls med David James. Men han har nog min tröja i alla fall hemma på väggen nu i sin villa, tror jag. Hur som helst så har vi Pepe Reinas tröja här som jag bytte till mig i något VM-kval där. När den matchen då Albeck fintar runt och Zlatan var avstängd och ingen trodde vi skulle vinna. Men slogs med Spanien med 2-0 där på Råsunda. Så då träffar jag Pepe Reina i katakomberna. Sen har vi ju guldklimpen här, Oliver Kahn. Oliver Kahn signerad till mig. Skickade ner den till Pelle Nilsson faktiskt efter jag hade fått den. Min gamle vän Pelle där som nu är i FCK. Så skickar jag ner den här guldklimpen till han. Känner du någon som känner någon som känner någon som känner Oliver Kahn, så kan du fixa den signerad. Och han hade lärt den ett halvår. Till slut fick jag hem den signerad här. For John, Oliver Kahn signerad här då. Och jag gick ju fram till han efter matchen där. Vi hade åkt ut i var åttondel eller någonting. Eller vad det var. Så frågade jag då så här, det var jävligt stelt så där, men Oliver, can we change? Det var jävligt torrt, men han sa ingenting, han bara så han sa inte ett ord, men han bara bytte och gav med den. Men det var jävligt roligt, jag skämdes där som ett as där. Men har du två kantröjor då? En du skickar ner och en du fick där, eller? Nej, det är samma kantröja. Den andra är tyska här, det här är ju... Här har vi ju, vad heter han, Timo Hildebrandt, va? Den är lite orange, jag tänkte den får smycka ut, Holland spelar ju sen, så jag tänkte det är det enda orange jag har. Men det är ju Timo Hildebrandt och han var ju Pelle, jag tror han var lagkamrat med han ett tag i Nürnberg där, var jag inte minns fel, så då kunde han signera den. Vilken är du mest stolt över då, John, av målvaktströjorna? Nej, men det är ju Oliver Kahn såklart signerad med. Jag hade tänkt skicka upp David James-tröjan till Island. För jag hade en kille som var med i Blåvitt förut som spelade med David James förra året. Men när jag fick tag i han, den killen, så hade James precis flygit hem. Så den är inte signerad. Sen sista här då är Mexiko-tröjan med senaste landskamp borta mot Mexiko i USA och Orlando. Då vi slog Hasse Backe och Svennis Mexiko med 1-0. Och då hade vi Rasmus Elm slog igenom där och slog en lång fin passning till Alexander Fånerud som avgjorde med 1-0 där. Ja, jag var där. Ja, du var där. Ja, det var ett härligt minne. Ja, och Stubben, om du minns det. Ja, fan. Men det var ett härligt minne. Jo, han var där, just det. Han gick ju runt utan bara överkropp och kollade på träningarna. Gåmark, ja. Gåmark, vilken dag. Jag tror vi fick en tillsägelse av cheferna där att vi inte fick gå och titta med bara överkropp. Och det började faktiskt, det var hårda restriktioner. Det började faktiskt med att Robert Laul tog av sig i bara överkropp. Och då kan man ju på något vis förstå, för då är det berättigat på något vis. Ja, nej, men det ligger något i det. Laul, liksom om man har fokus på träningen och ska träna och stå där och snacka och allting, så står det något bara och skiner så Det var svårt att hålla fokus på träningarna när Laul gick i bara överkropp. Komar kan smälta in lite mer, för han hade ju en härlig solbränna jämt. Och ja, du har ju en fantastisk bringa du också, så det var inte lika farligt. Men just Laul, det var svårt att hålla fokus med träningen helt enkelt. Det var så det började i alla fall, för alla som undrar. Ja. Min solbränna förresten, är den värre än TV-doktorn eller? Nej. Du har ju den här goa sommar, lite röd så där. TV-doktorn, han var ju fan badat i brun utan sol eller någonting. Thailands brun, kan vi säga. Ja, ah, det var något annat på den gubben, jag vet inte vad. Pepparkaka. Ja, tillbaka till ämnena här nu då. Vi är ju halvvägs in i det här programmet. Det är ju stor show här när vi får vara med om din hemmastudio där och de här tröjorna som du har gått igenom. Hur är läget i lagen här inför kvällens match? Har ni koll på det? Brasilien mot Holland. Ja, läget, om vi tar Brasilien så ryktas det väl om 3 ändringar i laget då i startelvan från Felipe Scolari, och då är det, nu har jag inte framför mig här, men Fred går ut, Fernandinho och Bernard bör det väl bli, och så William, Joe och, ja, vem blir det mer då?
Thiago Silva måste in också förstås. Ja. Då kanske det var tre där. Jag ska dubbelkolla. Men det är väl det det ryktas om. Och Fred har väl förmodligen kanske gjort sin sista landskamp. Det var väl det största av det. Att han kommer bli bänkad här i sista matchen. Och förmodligen aldrig mer dra på sig den där brasilianska landslagströjan. Och så William då som kommer gå in från start. Välförtjänt får man väl säga. Han har fått så där hiskeligt många chanser. Och kom ju in med det stort 0-6 om jag inte missminner mig i semifinalen. Så han vill väl ändå bevisa någonting här nu när han får chansen. Vad har Fred gjort för att få spela så mycket? Jag menar, bär han hem mat till Filipao eller är det något annat? Eller tar han med honom på restaurang? Har ni någon liksom tes där? De har ju alltså Hulk som måste vara en av världens mest, vad ska vi säga, perfekt byggda centrar. Den är snabb, stark, har ett bra skott, bra felvänd. Och så får han spela ute på en kant. Vad säger ni? Jag tycker det är rätt överskattad offensiv. Alltså det är lätt att vara efterklok här nu. De har spelat VM och riktigt gått så bra och så vidare. Men alltså man är ju bortskämd med den gamla brasilianska landslagen som alltid haft super världstoppspelare. Alltså den, ja, ordinarie gamle Ronaldo menar jag, eller vilka det nu än har varit, alltid från Romario och så vidare och så vidare. Och någon sån finns ju inte nu. Alltså vad har vi? CSK eller vad säger jag? Vi har ju Zenit St. Petersburg Hulk, sen har vi ju Shakhtar Donetsk och lite, alltså okej, Chelsea, William då, men och så har vi någon inhemsk liga där på Fred. Alltså det är, nej, jag tycker inte det är så överraskande inte att det inte har gått så där jättebra för dem. Känns det inte lite som att, visst, kontinuitet är ju alltid jättebra, men känns det inte som att man har liksom skrivit det i sten och sen så inte kan ändra på någonting? Han har ju använt mer eller mindre samma startarvan som i Confederation, så det har ändå hunnit hända ganska mycket på ett år. Det är som du säger, Bernard, han är väl knappt ordinarie ens i Shakhtar, har väl i alla fall inte varit hela säsongen. Fred, aj, visst, han gör väl bra ifrån sig i den inhemska ligan och detsamma, ja. Men det finns ju andra spelare. Jag tycker fortfarande är väldigt konstigt att han inte tog ut Diego Costa när han hade chansen i höstas. Nu hade kanske inte han gjort så mycket nytta mot Tyskland då. Det var ju hela Brasilien som blev överkörda där. Men en sån spelartyp att ha i centrala boxen i anfall, det är ju det som Brasilien hade behövt. Så varför han är så pass, vad ska man kalla det, ja, men enögd och bara väljer att gå efter de spelarna han tog ut från första början, det känns som lite Filipaus fall, kan jag tycka. Det känns som att han har varit extremt naiv hela turneringen rätt igenom med sin coachning och sina taktiska drag. Oliver Kahn har väl hyfsat rätt efter just 7-1-segern för Tyskland, där han sa att Brasilien gjorde alla taktiska missar som man kunde göra. Jag vet inte vad de gick in med för inställning, och egentligen så har det känts som att de har levt väldigt mycket på att de har haft hemmaplan och publikens stöd utan att egentligen imponera varken spelmässigt eller taktiskt. Och alltså, går man till de individuella spelarna så är det ytterst få de som har presterat, och när Neymar dessutom försvann så såg det ut som att allting försvann som de hade att leva för. Så att, ja, jag skulle vilja säga att hela turneringen i Brasiliens fall har faktiskt fallit på att man har haft en tränare som inte alls har nått upp till den standard som många andra tränare under turneringen har gjort, i mina ögon. Men jag tänkte bara ställa en fråga till John som inte grepp tag i förut, men efter en sån här 7-1-seger, hur vänder man på de negativa tankarna inför en bronsmatch som man vill vinna? Efter en 7-1-torsk menar du det? Ja, 7-1-torsk. 7-1-torsk. Nej, jag tror det är väldigt svårt för dem. Framförallt tror jag de helt får släppa den här fokusen på Neymar, att han var borta och så. Det var så jäkla mycket fokus på att han var borta. Det är inte lite överdrivet där när de höll upp tröjan och gick i kepsar och grejer. Ja, nej, men det känns så mycket fokus lades på det i förberedelser än på matchen liksom. De skulle ändå ut mot Tyskland som är den här maskinen som alla vet om, och ja, lite naivt tänkt där att vi i Brasilien, vi fixar detta, vi har hittills klarat oss, vi kommer lösa Tyskland med, och så fick de smäll på smäll på smäll på käften där helt enkelt. Och, John, är det inte lite tvärtom, alltså när man tittar på stora lag och stora nationer, när de åker på en stjärnsmäll, då är de liksom som farligast nästan att möta, för att de har ett grund självförtroende, de här spelarna som är elitspelare, men de får någon typ av revanschbegär och sin lagkapten Thiago Silva tillbaka. Ja, men det är det jag hoppas och tror idag, att de kommer få det. Jag skulle komma till det, att
självförtroendet på något sätt på vissa spelare, det är säkert i botten. Och vad gör man då? Jo, man går tillbaka till grunderna. Förhoppningsvis tror jag att Brasilien kommer göra det idag och inte vara naiva, utan nu kommer de bara, nej, nu spelar vi relativt enkelt därifrån, kompakta, stabilt spel. Sen när vi, det sitter det spelet, så kan vi spela det här lite mer frejdiga, kanske naiva, men lite mer offensiva spelet och bli ganska stora. Jag tror och hoppas att de kommer vara mer kompakta och mer helt enkelt lagmässigt starka här nu i denna matchen. Och sen får det komma. Och är de det, då kommer de vara jäkligt bra, tror jag. Jag håller med Kahn där, att de gjorde alla taktiska fel som man kunde göra senast. Och sen tyskarna med, straffar de på alla de här misstagen med. Extremt. Hur ska man kunna säga emot Oliver Kahn? Det får man aldrig göra, hörru. Det kan gilla dessutom. Brassarnas elva kommer här. Här är namnen. Det är Julio Cesar i mål. Den underbara Julio Cesar. Det är Thiago Silva, David Luiz, Paulinho tillbaka i elvan. Oscar, Maxwell faktiskt. Kul. Ramirez, Luis Gustavo, Willian, Joe och Maicon. Hulk är så petad. Ja, och Fred. Ja. Och ingen Daniel fortfarande. Var han skadad eller så då? Nej. Ja, men kul, du sa Maxwell, kul. Han känns, jag känner ju inte killen givetvis, men det känns som en jävligt sympatisk, bra, stabil spel. Man vet alltid vad man får av han, känns som. Han går ut och gör sitt jobb. Håller med. Nu kommer Holland. Sillesen, Flair, De Frey, Martins Indy, Blindt, kapten Van Persie, Sneijder, Robben, Kaut, Klaasje, som jag gillar, och Wijnaldum. Fick chansen lite sent här, Klaasje, tycker jag. Ja. Det är bra. De har många unga intressanta spelare i Holland som har fått chansen, både Depay och Klaasje, som du nämner, är spelare som har gått in och varit väldigt bra när man kommit in. Kanske borde startat från början till och med. Men John, vad vill du? Nej, jag skulle bara säga lite kort det, att holländarna gör någonting som vi svenskar, om man ser landslag och så, gör helt tvärtom. Vilket jag gillar med holländarna. Det vill säga, de tror och älskar sin egna inhemska liga något så in i... Ja. Och det tycker jag är väldigt härligt att se. De köper sina egna spelare från Ajax, från PSV Eindhoven och så vidare och så vidare. Och när det sitter kanske större stjärnor, om man säger så, på bänken. Och lyfter fram, alltså på något sätt lyfts ju ligan då och blir, får högt anseende helt enkelt. Ett exempel är ju Silva. Han har både form och nu tappar jag Newcastle-keepern här, Krull, på bänken. Två Premier League-målvakter, och så väljer han Sillesen, som knappt har varit ordinarie ett och ett halvt år liksom. Så det gillar jag, med det tänket. Han har gjort en landskamp heller innan VM. Det var ett fåtal stycken. Hörrni, jag är, nu måste jag dra en tes här lite grann inför finalen imorgon. Jag tror Adam Nilsson är extra intresserad av den här. Jag har ju sagt att Argentina ska vinna VM därför att det är Messis år i år. Han är 27, det är perfekta tiden, spelas i Sydamerika och nu är det bara en match kvar. Men det jag tänkte komma till här är ju att vi sitter här och imponeras av Tysklands offensiv framförallt. Det är den vi ser. Det är den som är så enkel visuellt för oss. Ja, vad ska vi säga? Fotbollsälskare som kanske inte har gått hela alla tränarutbildningar. Medan Argentina knappt har haft en målchans mot sig i de två sista matcherna mot så bra lag som Belgien och Holland. Och det pratar vi inte så mycket om, tycker jag. Och jag tycker inte att det är lika i ögonfallande. Och vi glömmer nästan bort det lite grann. Vad säger du om det? Nej, men det har väl varit tydligt att Argentinas, alltså det är ju ofta så, speciellt när vi kommer utifrån i svensk media då, som inte följer vårt ena landslag eftersom de inte medverkar, så det är ju klart att vi lägger fokus på det lag som ofta gör flest antal mål. Det är lättare att hylla ett lag som gör mycket mål än ett lag som släpper in väldigt lite mål, och Argentinas absoluta styrka har ju varit försvarsspel, och jag tror det var 373 minuter sedan senast de släppte in ett spelmål, om man räknar bort straffläggningen och såklart. Och det, jag menar, det är ju en styrka som jag vet att tyskarna ser väldigt mycket på, alltså det
tyskarna vet att det kommer bli extremt tufft att göra mål på det här försvaret. Jag menar, Garay har varit strålande. Samtidigt så vet de att många av de här sådana, och Romero i mål till exempel, som jag tror han spelade knappt 20 minuter förra säsongen i Monaco. Så de vet också att det finns någonstans svagheter. Men jag vet inte, alltså, vad heter förbundskaptenen? Sabella? Ja, Sabella. Ja. Han har ju gjort det otroligt bra. Och han har verkligen fått det här laget att arbeta defensivt. Och jag menar, arbetar de defensivt och Messi får ett läge, jag menar, då har de 1-0 och då blir det extremt svårt för Tyskland, tror jag. För att Argentina kanske är det lag i VM som är bäst på, efter kanske Algeriet då, som var strålande tyckte jag. Men Argentina har ju täppt till allt. Och det ska bli jättespännande att se hur tyskarna ska göra för att lösa upp det. För det är en riktigt svår uppgift, även om tyskarna själva... Vad var Algeriet bra på, tyckte du? Att spela försvarsspel, i alla fall mot Tyskland, där var de ju strålande. Ja, det är oerhört imponerande deras insats. Men tyskarna har ju själva varit liksom inne på att det här kommer bli en enkel uppgift. Att Argentinas försvar ändå, även om det är bra, så kommer tyskarnas anfall vara bättre. Jag är inte lika övertygad. En VM-final är en VM-final och mycket nerver står på spel. Och det ska bli jättespännande att se. Men jag tror att det finns skillnader på det tyska lag vi ser i det här mästerskapet jämfört med tidigare. För 2 år sedan så var det ett gäng förlorade. Bayern München hade förlorat Champions League-final. De hade inte vunnit någonting. Nu har man vunnit Champions League-final. Özil Mertesacker har vunnit FA-cup. Alltså det finns en helt annan vinnarmentalitet i årets tyska lag. Och jag tror att de kan dra nytta av det. Jag tror att hela den känslan finns i truppen. Att vi är ett gäng vinnare. Jag menar, Khedira vann Champions League med Real i år och sådär. Så att jag tror att tyskarnas mentala styrka och trygghet är bättre än vad den har varit tidigare. Mm. Jag vill bara säga det, när vi har en sån Italien-expert här som Husfeldt här med oss. Påminner inte lite årets Argentina om när Italien vann 2006? Just i det här defensiva, ruggigt stabila, kanske tråkigt i mångas ögon. Men alltså vi som gillar taktik och smartness, så måste man ju bara gilla det. Alltså jag bara säger det, är det inte en viss likhet där kanske? Jag tyckte nog att italienarnas absoluta styrka var nog att skruva upp så att säga när de behövde. Och de gjorde 3-0 mot Ukraina där i kvartsfinal och var faktiskt rätt bra i spelet. Och mot Tyskland var de faktiskt bättre spelmässigt, alltså offensivt. Och ju längre matchen gick så de dominerade matchen kraftigt, alltså skapade mycket målchanser. Så att jag tycker inte riktigt att de har just den här upplagan Argentina då samma. Det här Argentina är så smart uppbyggt här, för Sabella, han vet ju att han har massa defensiva specialister här. Garay nämnde ni, Demichelis, hans form har faktiskt varit bra de sista månaderna i Manchester City. Och den som jag höjer liksom definitivt för, ja men alltså bäst av dem alla tycker jag Mascherano har varit. Det är han som har den längsta tån när Robben får chansen och han ligger rätt. Ja, det är en sån, ja, Mascherano. Ja. Kan han spela nu med sitt anus då? Vad hände? Han sträckte ju manus i förra matchen här. Gjorde han det? Ja, ska han tejpa? Det var en täckte där i slutet. Ja, borde ju tejpa det. Jag vet inte, det kanske du vet Husfeldt som jag kan. Ja, just den har jag faktiskt inte. Ah, okej. Ja, det är lite intressant med Sabella tycker jag just. Han är lite kritiserad för att inte kunna gå in och göra de här taktiska förändringarna både under matcherna och inför egentligen. Utan det handlar om att man bygger runt Messi och sen så hoppas man att det ska bli bra. Men nu har han verkligen bevisat att han är även en slipad taktiker. Jag menar bytet att ta ut Pedro Fernandes och skicka in Demichelis. När de ändå Demichelis. Jag går inte i samma fälla som de här kommentatorerna nu. Okej, Demichelis. Som du då, eller inte. Och nej, men så, deras defensiv hade ju fungerat ganska bra genom hela gruppspelet och undantaget i perioden mot Nigeria och även hyfsat mot Schweiz. Ändå så böt han ut en av mittbackarna och kastade in en annan. Ja, det visar ändå på någonting, att han har det defensiva blocket på mittfältet med Mascherano och Biglia eller Gago som det var tidigare. Det där gillar jag, att du säger Biglia också. För att det är ett italienskt namn, så egentligen borde man säga Biglia. Men i och med att han är argentinare och har kommit till Italien och spelat, så säger till och med italienarna Biglia. Det är bonusinformation. Hörrni vänner, klockan är 21. Det är avspark här om en timma.
Och det är exakt ett dygn kvar till VM-finalen som Messi kommer att avgöra för Argentina, tror jag, med 1, 2 eller 3 mål. Och det säger jag inte för att provocera dig, Adam, utan det är bara för att få rätt. Ja, det är egot som säger det. Det blir ju faktiskt Thomas Müller som gör 1, 2 eller 3 mål, för att han vill väl åt ett sjätte och kanske ett sjunde mål så att han får den där guldskon även den här gången. Som Maradona trodde var en bollpojke för 4 år sedan. Ja, otroligt. Jag vet inte, får Maradona komma in imorgon? Tveksamt, va? På läktaren? Jag har inte koll på det. På Maracanã där. Det är klart han kommer. Kan bli stökigt där. Hörrni, tack för att ni var med ikväll. Och vi ses imorgon, Adam, klockan 18.30, va? 18.30, ja. Hårdtidig start. Då hänger vi. Och glöm inte våran VM-show midnatt efter VM-finalen. Då kommer Hoff Maestro och spelar i studion lite god sydamerikansk musik. Puss och kram säger vi. Ha det så bra. Tack för att ni var med ikväll, grabbar. Ha det gött. Tack. Hej då.